Då är det 9 januari och det har kommit lite snö och idag provar vi att filma lite grann med en bra mikrofon. Ska vi se hur det kan fungera. Vi har nog någon mera med oss, men någon verkar kanske ha lite bråttom igång idag och inte kunde vänta på att man får ordning på tekniken så man kan filma och se vad vi kan hitta på idag. Då är vi på väg genom skogen för att se om vi hittar en annan liten stig eller liten skogsväg om en liten bit. Enligt karta ska det vara kanske 50 meter in någonstans. Då har vi kommit fram till en liten skogsväg igen som vi såg fanns på kartan. Så det var kanske 250 meter skog för att komma fram hit. Men då har vi väg igen. Ska vi se om vi ska gå höger eller vänster. Det blev vänster i förra vägen och vi fortsätter vägen framåt. Helt lugnt och stilla, ingen vind alls. 1-2 grader plus kanske. Vi ska gå mot en liten damm som ska finnas här inne någonstans. Den ska nog komma när vägen tar slut så småningom. Så vi kommer fram till dammen. Jag vet inte om det är jättemycket vatten i den idag, men den heter så i alla fall. Här kan man gå igenom där, men där var det lite väl mycket vatten så det gör vi inte. Ja. Ett vattendrag i alla fall. Den heter dammen, så den har inte fått något vackrare namn än så. Nu ska vi bara försöka ta oss härifrån också för att det var tydligen enda vägen hit. Så nu får det bli lite traskring genom skogen igen. Ja, det var ju ett gammalt hus vi hittade där som stått ganska länge. En rund kaffeburk från Cirkel. Det var länge sedan man såg ölburkarna som stod i hörnskåpet. Var väl mestadels från 70- och 80-talet som jag kommer ihåg sedan gamla tiden när man sparade ölburkar själv. Det fanns ingen lämplig väg från den där stugan med den där vägen vi kom, så att vi fick gå tillbaka 200 meter ungefär och så får vi försöka ta oss rakt genom skogen och hitta en annan skogsväg som förmodligen finns efter 200-300 meter. Så får vi se när vi hittar den. Vi hittade en liten traktorväg här. Men ibland är det bättre när det är ännu kallare, så det är bara att gå över. Men det verkar finnas en liten sten där borta som ska gå trampa på och ta sig över. Då är vi ute och irrar i skogen igen och hoppas att vi hittar en liten skogsväg snart igen. För när man går här så
går i sig trevligt, men det går ju inte snabbt på något sätt. Äntligen ser vi en skogsväg igen. Det var en massa blöta partier där inne också som man var tvungen att gå runt och förbi för att klara fötterna. Men nu blir det nog enkelt en stund igen. Börjar bli sugen på lite fika, så vi hittar en liten plats vid en gran. Inte så mycket snö där. Och så blir det att plocka fram spritköket och göra kaffe. Idag blir jag fika med våra nya fina kåsor som vi fick i julklapp. Så, då är fikan slut efter 5,5 kilometer ungefär. Självklart är det lika rent som det var innan vi kom när vi lämnade platsen. Så det är bara att fortsätta, så ska vi se. Det blir 5-6 kilometer till innan vi är färdiga för idag. Ja, då har vi gått ungefär 9,5 kilometer än så länge. Har väl i alla fall 1 kilometer kvar till bilen, eller 1,5 kanske. Men fortfarande helt lugnt, tyst. Vi hade packat med en tarp idag som vi tänkte vi skulle sätta upp när vi fikade. För att skydda mot lite vind, men idag fanns det ingen vind att skydda mot, så att den får vi prova att sätta upp en annan gång istället. Många ställen här som det är väldigt mycket vatten, så man får gå runt och gå lite längre ibland. Sista 100 meterna kvar idag. Det blev 11,5 kilometer idag.